Hej allihopa och välkommen till en helt ny video. Den här videon vet jag inte hur den kommer bli. Men det är i alla fall idag onsdag den 26 juni och klockan är 16.18. Och klockan 16.30, så om 10 minuter ungefär, så har jag tid att göra fransarna. Så att idag så ska jag helt enkelt göra fransförlängning. Och jag har alltid, alltså som säkert i ett år nu, vill jag ha fransförlängning, men jag har aldrig vill ha sätta pengarna på att göra det. Men nu tänker jag bara, nu kör vi. Och ja, alltså jag är så taggad. Vi ska nu se ifall vi får film. Pappa är här, så att han ska typ film ifall vi får. Vi måste fråga först. Men jag vet inte hur den här videon kommer bli, ifall det blir en vlogg eller vad det blir, men så här ser i alla fall mina ögonfransar ut nu just. Alltså jag har ingen smink förutom laga ögonbrynen. Men ja, alltså mina ögonfransar, alltså de är ju svarta och så det. Okej, det här är jättesnyggt nu något. Men de är ju svarta och sen så är det ändå ganska mycket ögonfransar, men det är just det att de hålls inte upp. Och det skulle passa bättre ifall de var lite längre. Så att nu ska jag få. Så att vi får se hur det blir. Alltså som, jag har ju sett. Jag har ju sett henne på dina bilder. Och så här klassik eller C-curve eller vad det är. Så ja, här tycker jag ser bra ut. Men tror du att jag skulle passa eller? För jag tänker, ja, jag har ändå. Du har lite böj i dem. Ja. Jag har liksom så här ändå ganska långt här mellan. Mm, så jag går till lag ganska långa nog fast det är mig böjd. Mm. Så att det går nog lite bra till lag C-böj. Mm. Okay. Och sen är ju förstås lite hur långa du vill ha också. Okej. Okay. Och så ser jag också lite när jag börjar på. Ja. Att lite vad som passar i längden. Mm. Det känns så bra sådär. Mm. Jag börjar när det är svårast. Är det svårast att välja? Ja. Jag måste komma lite närmare och titta. Nu putsar jag bara fransan så att limmet kommer till fest. Det var nog något nytt när han kommer med och filmar. Hur länge kommer det typ ta? Jag brukar ta ungefär 1, 1.15, 1.30. Det beror lite på hur mycket fransar och hur bra jag kommer överens med fransan idag. Mm. Så är det som från 8 milli och så går det till 12 milli. Hur dyr är sådana fransar då? Det varierar lite. Det jag har nu så är ett helt sådant här paket. Så får jag filma? Jo. Så det är ungefär 15 euro. Ja. Det beror lite på om man har liksom mink eller syntetiska också. Men du får öppna ögonen ännu lite högre upp. Yes. Det heter mink, men vissa så är ändå syntetiska. Jaha. Men är bara som ett finare syntet, så det är som mycket tunnare och behändigare. Du får hålla ögonen stängda en stund. Hur känns det med de här lapparna om det är när du har råd här? Ja. Känns bra? Ja. Man blir ju så nervös när man har en sån film. Alltså sitter limmet färdigt på dem? Nej. Jaha, det är där som du har den där koppen. Ja. Okej, sådär, nu har jag lagat
fransarna. Men fuck. Men vad fan händer med ljusen nu då? Så. Sådär, nu är fransarna lagga. Och alltså jag är så nöjd. Oh my god. Okej, så det blev väldigt mycket filmat ändå. Alltså jag är så glad. Pappa filmar ju. Och sen så filmar hon också nu. Men alltså, de är så fina. Men alltså, jag vet inte. Får hoppas att jag inte är allergisk. Men alltså jag ser som så konstigt ut på något vis. Men de är så fina fransar. Alltså de är så himla naturliga. Alltså shit, se vad fina. Och nu ringer pappa. Okej, så där, så nu väntar jag på pappa då. Men det hennan, ja, alltså hon var jättesnäll och söt. Alltså jag talar riktigt mycket. Men klockan är 6 nu. Så att det tog 1,5 timme. Men så jag har bokat tid nu till påfyllning. För alltså, oh my god. Jag hatar att jag inte har smink på nu. Men jag tänkte att, ja. Jag tänkte att det inte är så bra. Men alltså, oh mitt smink. Hår. Men ja, hon var jättesöt. Och ja, jag talar typ hela tiden nonstop. Så att, ja. Men det händer, jag är jättenöjd över fransarna. Och jag trodde att man typ, eller jag vet inte, kan inte så mycket om fransar. Men jag trodde att det skulle bli sådär att jag inte skulle kunna ha dem i vatten typ nu nå alls. Men det är bara första dygnet. Så det är skitbra. Och jag hoppas inte att jag är allergisk, för i så fall blir det ganska deprimerande. Men jag sved lite då när jag var där med sån. Men det var på grund av, jag tror för att limmet var så starkt. Hon sa det också, att det kan svilla lite nu för att limmet är så starkt. Så att, jo. Men jag är så glad att det inte gör det nu. Och jag hoppas inte att jag är allergisk, för i så fall blir jag på riktigt deprimerad. Men alltså, vad är grejen med det jäkla ljuset? Alltså, det klarar jag ju inte av att fokusera nu. Så nu så det händer, ska pappa hämta mig. Och jag kanske ska fara och köpa så här sminkborttagningsmedel. För jag skulle behöva ha sånt för att rengöra. Och så fick jag också en sån här borsta. Som jag sen kan borsta igenom dem med. Men oh my god, de är så, alltså, så fina. Och jag har dessutom, så att de var ganska naturliga, men jag har lite längre än vad folk brukar ha. Folk brukar ha så här 11 millimeter. Men jag har den nu också 13. Men det är för att jag har så långt här emellan, så därför så går det att jag har längre. Men nu kommer nog pappa när som helst. Och då ska jag försöka filma hans reaction. Eller, jag kommer inte filma på han, för jag tror inte han vill vara med. Men jag kommer filma vad han säger. Hej. Hej, vad tycker du? Bra. Inte så, de är nog stora, men de är inte grymma i alla fall. Här är de ganska grymt stora. Nä, om du skulle bara se en annan så... Nu syns det bra här. Men ser du vad naturliga de ser ut? Ja, ser riktigt bra ut. Hallå? Vill du, kommer du och se er? Nu jag gillar att fransen idag. Hej. Ja, vad fint. Jo. Jo, pappa prankar ju bara. Ja, jag tycker det är så att jag måste pranka. Tycker du det? Men jag tycker ju du har fina källor. Okej, sådär. Nu är klockan, den är 8. Jag har inte gjort någonting idag. Men, ja. Nu har jag... Vad chillat att ta lite bilder. Alltså hur många gånger har jag nu inte visat mina fransar idag, men... Ja. Men ja, det här har han bokat tid också hos henne nu. Så att om exakt 4 veckor har jag tid för påfyllning. Så att, ja. Skitbra. Så, ja. Men jag är helt enkelt skitnöjd med fransarna. Som jag säkert sagt 100 000 gånger. Men alltså jag älskar det, för att nu... ser jag liksom redan helt uppfixad ut. Alltså jag har ju ingen smink nu förutom ögonbrynen, men... alltså det är inte så stor skillnad.
Men jag ska rengöra dem. Men jag vet inte riktigt när jag ska göra det. Jag får skicka och fråga henne. Och egentligen borde jag sminka mig för att nu har jag ju sett alla videoklippen. Och det är inte så fin syn om man säger så. Men jag inte har någon smink så att det liksom... Man älskar ju verkligen att jag fick värsta fingrarna av Wärtsilä. Ja. För de har något sånt där i luften och sen så... Usch. Jag tänkte avsluta den här videon nu. Det här blev någon spontan random video. Vi får se hur han blir, men... Ja, jag kände inte för till vlogg för jag gör ändå ingenting. Så att... Jo. Så ja, men jag hoppas verkligen att ni gillar den här videon. I så fall får ni ge den en tumme upp och kommentera ifall ni tyckte att mina fransar blev bra. Men jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon, så syns vi i nästa. Hej då!